I veckan har Jimmy Åkesson gjort sig skyldig till ett av vår tids värsta brott. Han gick till jobbet trots att han var förkyld och det har han fått mycket skit för. Jag följde Folkhälsomyndighetens råd. Jag laborerade det med mina medarbetare och vi konstaterade att det är så här det ser ut. Det är det som står. Jag uppfyller det som står där och då ska jag gå till jobbet. Såg ni svettdroppen som rann ner för kinden? Det är med mina medarbetare och vi konstaterade att det är så här det ser ut. Det är det som står. Jag uppfyller det som står där. Du har rätt! Det är så här det ser ut. När man har riktigt mycket feber. Jag tror, Jimmy, att du har missuppfattat lite. Du måste inte uppfylla alla symptom som står på Folkhälsomyndighetens hemsida för att få gå till jobbet. Nu ska vi se här. Feber, check, hosta, check, snuva, check, andfåddhet, check. Ja, mot riksdagen då. Vår nation utkämpar ett krig mot en osynlig fiende. Tack så mycket. Fienden kanske är osynlig för dig, Jimmy, men för oss andra är det ganska tydligt att den bor inne i din näsa. Är det inte lite konstigt att man går till jobbet när man låter så där, när man har gått till jobbet de senaste året och låtit så här? Då ska man ju utgå från en försiktighetsprincip. Och det är precis det som regeringen inte har gjort. Man tar det säkra för det osäkra. Man planerar för det värsta och sen hoppas man på det bästa. Det har inte regeringen gjort. Jimmy har varit väldigt arg för att regeringen inte tagit coronakrisen på tillräckligt stort allvar. Men nu när han själv är sjuk, då går han till jobbet i alla fall. Har du testat dig för covid-19? Jag skulle testat mig för covid-19 igår. Men sen var det en massa kollegor till er som ville prata med mig så jag hann inte med det. Som vanligt är allt ljugmedias fel. Står det så i Folkhälsomyndighetens riktlinjer? Genomgå provtagning om du inte måste träffa massa folk just då. Är inte det mer att ta det osäkra före det säkra? Jag är ganska övertygad om att om jag inte hade gått tillbaka till jobbet i det här fallet så hade jag fått väldigt mycket kritik för det. Fast, va? Nej, va? Av vem? Stackars Jimmy, om jag går tillbaka till jobbet och smittar någon med en potentiellt dödlig smitta, då blir alla arga på mig. Men om jag stannar hemma och skyddar mina medmänniskor istället, då blir också alla arga. Nej, Jimmy. Sluta med det där. Jag vet också, precis som ni, att han har fått provsvar nu och att det var negativt. Men det är ju inte det som är grejen. Det är ju det att det är så jävla stor skillnad mellan vad Jimmy säger som politiker och vad han gör som privatperson. Vad gör han mer som privatperson som är lite förvånande? Har han startat ett språkcafé för nyanlända? Har han börjat plugga genus också eller? Är han med en libanesisk klan som sätter upp vägspärrar i Sölvesborg? Jag har faktiskt börjat vända mig mot Mecka 4 gånger om dagen. Rent privat.